Det var sent en kväll, vi hade spelat ner i parken. Trött och svettig stod jag kvar bakom scenen ett tag. När jag hörde någon mumla något om biken. För där i gräset satt en man på en BSA. Hej du rockidol, kan du svara på en fråga? Vem är ärlig och jag menar varje ord. När han där uppe släcker livets låga. Och det är dags att lämna denna jord. Man gör. Du, din båge kommer nog till himlen när den dör. Någon ropar, det är dags att åka hem. När jag satt på min FG tänkte jag på frågan igen. Hej du rockidol, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar.